kul att du är här. Och du ska vi faktiskt en... Ja. Jag kan prata. Han är på gång, vår tekniker. Den är grön. Så. Den är grön, okej. Du skrev en artikel till vår hemsida. Artikel. Ska jag bara säga först att det är jätteroligt att vara här. Ja. Och att jag kommer från Bohuslän. Och sitter då i kulturutskottet för Kristdemokraterna. Så att bara så man vet ungefär vad jag brukar leva mitt liv. Ja. Men du skrev så här då. Som, människan är i behov av mer än materiella tillgångar för att uppleva välbefinnande och leva ett gott liv. Var en mening. Och sen lite senare kom det. Det här är lika självklart för oss kristdemokrater som att garantera hennes materiella behov. Det tror jag många konstnärer faktiskt känner igen sig. Ja, jag har skrivit det. Ja. Fantastiskt. Jag hoppas att du skrev det själv. Ja, själv. Men ja, varifrån kommer då de här texterna, tankarna? Ja, det är något som, det var som med Niklas också, att han är ju, har ju musiken och så, och jag är ju musiker, har varit i många, många år, och har jobbat också 10 år i Göteborgs räddningsmission med hemlöshet, och med allt vad det innebär, och jag tror att det är mycket av det här som jag lever i, så jag började mitt arbete i riksdagen i socialutskottet, och nu är jag, har jag glädjen att befinna mig i kulturutskottet, men jag tror det bottnar i detta, sociala engagemanget. Är det som med Niklas att du känner att det mesta du gör inom politiken nu handlar om kultur? Ja, verkligen. Det är det. Det är precis så. Det blir en vardaglig arbete, och sen är jag ute och spelar också, men det är kultur, och jag är så väldigt glad att jag får befinna mig i det här utskottet. Det är ett väldigt trevligt utskott för övrigt. Men det är ju viktiga frågor, precis som det står där, att det är viktigt för människor med de här upplevelserna, av kulturella upplevelser. Det är lite märkligt att den är så liten del av budget, statsbudgeten, bara som 0,79. Ja, det är ju så. Det är tråkigt. Så det är, man får strida hela tiden för kulturen, både i sitt parti och överhuvudtaget i det stora politiska livet, så är det vårt gemensamt intresse att lyfta kulturen. Mm. Mm. Kreativitet, mångfald och konstnärlig kvalitet ska prägla samhällets utveckling. Det står så i riksdagens kulturpolitiska mål. Mm. Så har vi ju den här konstnärsnämndens inkomstrapport, och vi ser att bild- och formkonstnärerna har halkat efter och att det är många konstnärer som har extremt låga inkomster. Hur tycker du att den ekvationen hänger ihop? Ja, den hänger ju inte så bra ihop egentligen. Jag har ju, för att kanske få säga det, att jag har frilansat ett tag. Det var ganska tufft, måste jag säga. Mm. Så jag har ju jobbat som lärare under tiden som jag var musiker för att få det hela att gå runt. Och det är väl många som har det där extra för att klara sig. Och så har jag också haft det. Men det är klart att det inte hänger ihop. Och jag kan väl referera till Västra Götaland där Brännberg, tack, kristdemokrat. Mm. Där han är ordförande i kulturnämnden, och där man nu har satsat extra på MU-avtalet, 1 miljon. Mm. För att man ser att just den medverkande delen där, att den behöver helt enkelt ges mer pengar till då. Så att, och här har man ju i det här med avtalet för Västra Götaland, eller där man formar det här, så att säga. Där har man inspirerats av KRO. Mm. Så att där har man ju verkligen haft ett finger med, så att säga. Det är kristdemokratisk kulturpolitik, kan man väl säga då. Conny Brännberg har ett stort inflytande i Västra Götaland. Så jag är stolt över honom och den kontakt jag har med honom. Att man ser att konstnärlig kvalitet hänger ihop med att man ska kunna försörja sig också. Ja, det är naturligtvis så. När man hör att medianinkomsten är 13 000 kronor, så är det ju knappt så att man kan leva på det, naturligtvis. Mm. Så ofta har man då någonting ytterligare som man får hålla på med för att få det att gå runt. Det är ju verkligheten. Fast de här 13 000, de innefattar... Det är alla inkomster. Alla inkomster. Så alltså betyder att man måste antingen kunna leva otroligt billigt, och man kanske hankar sig fram, eller så har man någon annan som måste supporta.
Ja, det blir då också är det. Ju förstås. Då skulle jag nog jobba med ytterligare någonting för att få det att gå runt. Ja. Så att då... För att det är svårt att men det konstnärerna gör, det är att man lägger sig på... Man vill gärna få tid för sin konst. Det tar tid att göra konst. Så då hamnar man på en sån här lägsta nivå, men man hamnar ju också därför helt utanför alla trygghetssystem. Så inkomsten av konst måste öka för att den här ska stiga i våran tolkning. Ja, det är klart att alla de här ersättningarna är ju jätteviktiga. Visningsersättning, MU-avtalet, allt det som kan tillföra konstnären ersättning är ju jätteviktigt. Och där hittar man väl, man hittar väl lite olika vägar, va? Men det är klart, om inkomsten ligger så lågt så då är det ju svårt att få det att gå runt överhuvudtaget. Mm. Det är det. Nästa fråga. Ja, vi är ju fortfarande, handlar ju mycket om konstnärernas svårighet att få inkomst av sin konst. Inte att vara efterfrågad eller uppdrag är inte det stora problemet, utan det är ju att man faktiskt fortfarande tycker att man inte behöver ersätta konstnärer. Det som då Conny Brännberg försöker göra man på åt i Västra Götaland. Men han är ju en som gör det här, men hur ska vi kunna göra det på bred front? Hur ska vi lösa det? Vad finns det för lösning? Vad vill du göra från ditt håll? Conny gör det där. Vad vill du göra? Ja, men det han gör där, det är inspirerat. Jo, men det är inspirerat av kultursamverkansmodellen bland annat. Då. Så att det är klart att det jag kan göra, det är ju lite grann det Niklas sa också, att man motionerar. Tyvärr är det bara någon promille av alla motioner som går igenom. Så att det ser väl inte så lysande ut i och för sig, men jag kommer ju att motionera på kulturella området i alla fall, fast jag vet att det är väldigt svårt att få igenom det. Så att vad kan jag göra? Jag försöker påverka mitt parti att lyfta det här i våran alternativa budget som sen ska ställas mot Alliansens budget när vi 2018 förhoppningsvis vinner valet. Då. Se att de blir lite oroliga här framför. Men det vi, när man då tillsammans i Alliansen ska skapa en gemensam budget, så är det ju min insats är naturligtvis att lyfta kulturfrågorna i partiet, för att partiet sen ska ta fram de här frågorna som viktiga i mötet med Alliansens andra företrädare då. Så hur ska du få de här viktiga orden som du sa i början? Hur ska du få dem att få igen? Ja, det är ju grunden för, det är ju det som ger inspirationen då, och energin att försöka göra. Jag anar en liten uppgivenhet här, att det går inte igenom, eller det var en promille som går igenom. Men du vet, Niklas han lät som att motionerna kommer att gå igenom, men det gör de ju inte, om man inte har väldigt inflytande. Och, därför, och man kan ju låta som att det här kommer att lösa sig, att jag kommer att få igenom det och det och det. Men verkligen är inte riktigt så. Då kan jag låta lite uppgiven kanske. Jag kan sitta och säga att jag ska motionera om det här och så kommer det att gå igenom. Men jag måste vara realist också. Och det jag kan göra, jag säger det igen, alltså, det är att i partiet, vi har ju olika träffar och så här. Att lyfta tillsammans med Conny Brännberg, så föreslår vi till rikstinget vi har i höst att Kristdemokraterna skapar ett helt nytt kulturpolitiskt program. Och där kommer vi lyfta fram de viktiga frågorna som vi har i vårt parti. Kan jag sen få Bengt Eliasson här och Per Lodenius och Olof Lavesson och alla här oss att tycka att wow, liksom det här var riktigt bra det som vi har kommit fram till. Det är bra. Men sen ska du upp en nivå till gruppledarna som sen sitter och resonerar. Va? Så att vägen kan vara lite lång. Mm. Men om vi får ett nytt kulturpolitiskt program med Kristdemokraterna inspirerat av Conny Brännberg och mig, så tror jag det blir jättebra. tror jag. Då kan vi lyckas. Så får man jobba i politiken. Det är långsiktigt. Det är det faktiskt. Men i höst har vi motionerat till rikstinget att vi vill ha ett kulturpolitiskt nytt program, och det ska då partistyrelsen ta. Ja, men det tror jag att de gör då. Så kommer vi att sätta det i sjön och sen får vi försöka påverka. Och Conny Brännbergs arbete där bär ju frukt, eller hur? 1 miljon, är inte bara han naturligtvis, men han är ändå ordförande. 1 miljon till medverkande ersättning till konstnärer i Västra Götaland. Mm. Inte helt... Så en engagerad politiker kan göra skillnad? Jag tror det. Mm. Det tror jag gäller oss samtliga här. Mm.
tänkte jag ge dig de här ja nej skyltarna. Och så är faktiskt första frågan... Niklas hade bara ja-skylten. Ja, ja. Apropå det du säger om Conny och att de har tillfört 1 miljon i Västra Götaland till medverkansersättning. Vill KD göra likadant att tillföra öremärka statliga medel för medverkansersättning? Absolut, det kan jag svara på. Mm. Mm. Hur mycket? Låt oss, det får jag nog ta ett snack med kanske Conny om så att vi får samordna det på något sätt. Ja. Visningsersättningen, om man jämför med biblioteksersättningen så har den halkat efter sedan 2010 med 20 miljoner. Så nu är glappet mellan de här systemen ligger på 38 miljoner. Vill du till hösten satsa pengar på visningsersättningen? Ja. Niklas nämnde konstnärsfonden, där då en avgift på äldre konst skulle kunna gå till att finansiera en fond för nu levande konstnärer. Är det en modell som du skulle vilja se? Vi tycker inom Kristdemokraterna att det är en bra modell, och 5% kanske som den norska som har gett, och det är 40 miljoner i en fond och så vidare till ersättning. Det är absolut, absolut. Vi jobbar för det. Ja. Nästan. Ja. Mm. Tack. Okay. Då har vi lite om offentliga konsten. Du sa det ungefär samma liknande fråga som vi ställde nyss. Ja, visst. Nu har ni ju hört det här med gestaltad livsmiljö och utredningen som har pågått, och det kommer ett förslag att ta ställning till. Så, men om du skulle få, precis som Niklas fick prata lite om offentlig konst. Vad är din syn på den offentliga konsten? Jag bor i ett helt nytt område i Uddevalla där man har utsmyckat faktiskt runt omkring på ett fantastiskt sätt. Och det är, jag tror det är PEB som har framförallt stått för det då. Alltså det är ju en jätteviktig del av det hela. Vi tror ju på 1%-regeln som en tumregel. Därför att om du skulle införa 1%-regeln i Västra Götaland till exempel, då får du sänka. Då får du sänka den kostnaden i så fall. Så, sänka? Du får ju, om du har 1% i Västra Götaland, då hamnar du du menar att du satsar mer? Då blir det mindre än vad de har satsat. Ja. Det är ju inte förbjudet att satsa mer. Nej, men ta det som en grundregel. Ja. Nej, det där är väldigt viktigt, som också Niklas var inne på. Det är viktigt för människors välmående helt enkelt att det finns konst. Det är jätteroligt att det... Men naturligtvis att det privata måste vara ännu mer på hugget. Det statliga, kommunala, det... Men då anser du också att i den här gestaltade livsmiljön så ska konstnärliga gestaltningarna in i det programmet? I det förslaget som regeringen kommer ju få ta ställning till. Ja, just det. De har det. Precis. Som heter arkitektur, form och design. Och vi anser att konsten ska in där. Jag kan hålla med. Jag håller med om det, därför att det behöver breddas definitivt. Så att, det här är någonting som Statens konstråd också lyfter. Och det är någonting som vi får ta ställning till så småningom här. Och då skulle 1%-regeln också kunna in i den politiken. Då skulle den höra hemma någonstans, om det blir en slags myndighet eller någonting. Så. Ja, som en tumregel, men knappast som en lagstiftning. Mm. Så tänker jag. Men du tycker ändå att staten skulle kunna ha en 1%-regel? Ja, men jag säger än en gång att vi vill inte ha in i lagstiftningen, utan vi som parti ser det som en tumregel. Vad innebär det? Ja, det innebär att... Lagstiftning och tumregel, vad är det? Ja, det är väldigt skillnad. Ja, det låter så. Vi stiftar ju lagar i riksdagen, det är det vi håller på men med. Men vem tar en tumregel? Ja, vem tar en tumregel? Det har man gjort i Västra Götaland. Där har man ju mer än 1%. Så att då är det ju faktiskt den. Då gäller ju det. Alltså tumregeln, man uppfordrar helt enkelt till att göra detta. Det är vår politik. Och jag vet inte om det är någon här som vill just lagstifta om det. För att det kan också betyda att om till exempel betongen går ner i pris och tvärbalkar och allt möjligt, så sjunker hela... den här ersättningen, om det nu ska vara lag. Det har ändå hållit över tid trots sådana svängar. En dag, diskussionen en dag kan bli att man inte heller går ovanför den procenten. Så att. En regel. Men direktiv då för statliga bolag? Hur de ska förhålla sig till 1%-regeln? Ja, alltså direktiv är ju
direktiv är ju direktiv. Så att det där är... Hellre tumregel än direktiv. Ja, ja. Alltså det är liksom lite flytande där kanske. Men det är klart man kan ge direktiv utan att det är ett absolut krav. Men jag tror att man kan inte bara ålägga med lager. Fast man kan ju styra väldigt mycket när man bygger någonting. Så det, ja. det styrs ju, det är miljöaspekter och det är ja. Standarder det, på olika sätt. Så ja, men det är ju helt inga konstigheter. Det är helt inne på. Ja. Allt det där innefattas i tumregel. Det är alltid en tumregel. Ja. Vad tror du om det här med markanvisningen då? Att är man, när man säljer ut till privata så... När privata bygger, kommunen anvisar mark, staten anvisar mark och till privata bygger. Men att man då kräver att man satsar 1% på konst. Ja, nu är du inne på det här med krav igen då. Ja. Så att det är... Vad är ett krav där? Det får man ju fråga sig då. Men man har ju många krav i en sån markanvisning och då skulle det här tillkomma som ytterligare ett krav. Jag tycker man att får man... inte bygga hur som helst utan det finns ju en massa... Ja, men jag är med på att man kan ha det som ett krav. Det är. Och det är det här som det är, alltså lag är en sak, men allt det andra du talar om, direktiv, tumregel, krav och så, det är en annan sak tycker jag. Så att jag vill ju verkligen gagna den offentliga miljön då, men vi ska göra det utifrån att det finns också en vilja och ett intressant, alltså ett intresse och en diskussion om det här så att det inte bara blir någonting som... Men det krävs ju också väldigt tydliga signaler från politikerna. Jo, men jag är med på det. Ska våga satsa. Ja, jag är med på det. Ja, inför valet 2018, vilka bild- och formkonstfrågor kommer du att lyfta där? Det måste ju bli att göra det mera lönsamt, mera tryggt att vara konstnär, att få möjlighet till en bättre ersättning helt enkelt på de här olika områdena, med avtalet vid livsinsersättning och allt det som du har nämnt. Det måste vara det. Jo, för jag vet själv hur det är, alltså, när det gäller den ekonomiska situationen för en konst, om jag nu får räkna mig till kulturarbetare i alla fall, men inte konstnär, för jag är värdelös på att måla, men jag kan sjunga.